Hej, jag heter Simona. Och den här filmen handlar om... Ursäkta mig ett ögonblick. Ska jag ta det där? Tack så mycket. Ursäkta, ni är viktiga, men aldrig lika viktiga som våra gäster. Att vara medarbetare i matsalen på McDonald's, det kan innebära att göra mer än en sak samtidigt. Men kom alltid ihåg att din roll och allt du gör, det handlar om att hjälpa gästerna. För att vara en bra medarbetare måste du framförallt gilla människor. Och att hjälpa människor. För det här jobbet måste du bry dig om gästernas upplevelse och att vilja göra skillnad. Det handlar om att veta vad du ska göra och när du ska göra det. Och att alltid tänka på gästernas behov. Så när du tänker på vad som definierar en bra medarbetare, tänker du på att prata med gäster, hitta bord åt gästerna eller hjälpa dem med deras brickor? Kanske öppna dörren åt någon som är på väg in eller ut, hämta lite extra ketchup eller en tidning. Och till våra små gäster är ballonger och ansiktsmålning en rolig gest. Det kan vara allt det här, därför att din roll som medarbetare i matsalen går ut på att bry sig om gästerna i sin helhet. Till exempel genom att se till att matsalsgolvet är rent, eller hjälpa någon med 1 miljon påsar att komma upp till andra våningen. Alla gäster behöver inte hjälp hela tiden, men alla gäster behöver hjälp vid något tillfälle. Så är arbetet i matsalen svårt med många bollar i luften? Absolut. Men kan du fortfarande göra skillnad, även när du själv har det mycket att göra? Definitivt. Här är 4 principer som guidar dig genom allt du gör i matsalen och som kommer hjälpa dig att skapa en bra upplevelse för våra gäster. När du är i matsalen och städar, var tittar du då? Om du tittar ner istället för runt omkring dig så finns det ingen möjlighet att du kan göra ditt jobb, nämligen att assistera gästerna. Och du missar ju alla tillfällen att kunna hjälpa dem. Hej hej! När du är i matsalen och städar kan det vara lätt att glömma bort att gästerna är din första fokuspunkt. Alla medarbetare kan städa. Men alla kan inte ta hand om gäster. Att möta och hjälpa gästerna är anledningen till att vi är i matsalen. Så oavsett hur upptaget du är, om ni är flera som arbetar i matsalen eller om du själv, kom alltid ihåg att din roll och allt du gör, det handlar om att hjälpa gästerna. Och det kan du inte göra om du sitter ner. Hospitality handlar inte om att jobba med. Det handlar om att göra saker annorlunda så att vi fokuserar på gästerna. Att vi är medvetna om dem, och det är just det som princip 1 handlar om.